Jimmy Åkesson har skickat ut ett massmejl till ett stort antal M-toppar. Syftet är att bjuda in dem till samtal om ett framtida samarbete. Sverigedemokraternas ledare har länge sträckt ut en hand till Anna Kinberg Batra. Men nu vänder han sig alltså direkt till de moderata kommuntopparna. Bakgrunden till inbjudan är att en tidigare undersökning visat att närmare åtta av tio lokala moderatpolitiker kan tänka sig någon form av samarbete med SD. Sverigedemokraternas presschef Henrik Vinge säger till Expressen att SD tror att de kan komma överens med Moderaterna i många frågor. Aftonbladet har tidigare under måndagen rapporterat om att Anna Kinberg Batra, enligt en anonym källa inom partiet är beredd att lägga fram en gemensam alliansbudget för att på så vis fälla regeringen. Men dessa uppgifter har hittills förnekats av M-ledningen. I mejlet som SD har skickat till M-topparna framgår att de tänker stödja en gemensam alliansbudget förutsatt att Moderaternas nuvarande flyktingpolitik kvarstår.